Oj. Gynge. Tack en högerback. McNevin. Till. Oj, snyggt. Oj, det är farligt för sig själv. Vilket försvarsspel. Var det någon som uppmärksammade det? Kapten i den matchen. Inte ens bång gånger någonstans. Nej, så vet man har fått bort bången, då är det liksom... Då är det en bång. Där är också tätt igen. Fast inte där! Gynge. Pass McNevin. Det är stängt. Bra, gå till slutet. Ja, du missar. Ja.